Men det är ju så här, alltså, vi hade ett jobbigt fjolår, så är det ju. Det var många gånger jag får gå in och försöka förklara och resonera kring resultat och hur matcherna har varit och sådär. Och även då i fredags, en match som i mitt tycke ändå var ganska okej, så jag liksom var ganska defensiv i min attityd till saker och ting. Och då kände jag väl någonstans igår att nu vann ju med 5-0, nu är jag glad. Och så fick jag då frågor som inte alls är speciellt provocerande egentligen, men någonstans så tryckte det igång mig på ett sätt som inte var bra. Är du överraskad av dig själv? Ja, lite överraskad. Pratar med min... kära hustru innan. Hon var jätteförvånad. Du brukar kunna hålla det, säger jag. Men det, alltså, kombinationen av att vi vinner med 5-0 och att det blir fel. Och det är inte bra.